Senaste 3 månaderna så har jag haft en vinst på typ 600 000 i företaget. Wow. Sen så trycker du på den. Det här är Peter Lindgren. Peter Lindgren jobbar med YouTube på heltid. Förra året så omsatte hans firma 1,7 miljoner kronor. I den här videon så träffar jag Peter och pratar om hur man tjänar pengar på YouTube. Och ifall det är så att du är nyfiken på att börja med YouTube, hur man ska göra för att lyckas och vad hans framgångsrecept är. Sväng vänster nu och sväng sedan vänster. Okej. 200 meter sväng vänster och sväng sedan höger. Ett jävla svängande höger och vänster och höger och vänster och... Hallå. Hej! Är det mörkt eller? Det är jättemörkt. Herregud, du får ju investera lite i enskilda firmor. Jo, men det har jag gjort. Ha? Pojkar och flickor, låt mig visa hur det är när man är YouTuber. Det här är min huvudkamera. Den kostar ungefär 46 000. Gluggen, som man säger här i Göteborg, va? Den kostar 30. Och den är paj. Lyssna här. Så det ska det inte vara, va? Så ska det inte vara. Nej. Och det värsta är... försäkringen täcker inte. Kolla här! Här har jag investerat alla mina pengar i en splitter ny studio. Trodde du kanske? Utan idag så är det ju så att jag är på besök och ska träffa en väldigt speciell man. Låt mig introducera. Speciell man? Va? Vad är det för introduktion man fått i den här kanalen? Först och främst så vill jag ju tacka. Det är kul att få vara här. Välkommen. Yes, Det här är ju din studio. Det stämmer. Välkommen till min studio. Jag vet inte om ni kanske har snubblat över min kanal. Jag är Peter Lindgren, en man i mina bästa år som du kan se. Och har hållit på med YouTube nu i ungefär 4 år. I usually do everything in English. And instead of posting it on a Swedish YouTube scene, everything gets shown internationally. Han går lite mer all in än vad jag gör. Att tjäna pengar på YouTube, det är ju någonting som många undrar över. Oh ja. Straight to the point. Går det att tjäna mycket pengar på YouTube? Oh ja. Jag ligger nog i underkant, men det finns mycket pengar att hämta. Yes. That's all, folks. Hur mycket pengar kan man tjäna på YouTube? YouTube är ju lite olika från ett vanligt jobb, skulle jag säga. Alltså ett vanligt jobb är ju lite mer där, ja, men du går till jobbet, du gör dina timmar, du får din lön. YouTube som sådant är ett företag som du själv styr hur mycket du vill betala ut ifrån. Så kan man säga. Mängden videos styr mängden AdSense. Okej, stopp. AdSense. Vad är AdSense för någonting? AdSense är ju videoannonserna som du ser när du tittar på våra videoklipp. De här annonserna kan du se här, här och här. När du tittar på de annonserna, eller klickar på dem för den delen, så tjänar vi pengar. Och det är det vanligaste sättet att tjäna pengar på YouTube. För att kunna tjäna pengar på AdSense så behöver du ha 1000 prenumeranter och 4000 visningstimmar på din kanal. Mängden prenumeranter styr mängden sponsrade videos som du kan göra, för det är mer företag som vet och mer större publik, större räckvidd, allt det där. Så det beror helt på hur man jobbar med YouTube och vad man fokuserar på, som vi har pratat om lite här innan vi började spela in. Senaste 3 månaderna så har jag haft en vinst på typ 600 000 i företaget. Wow. Och det är ju skillnad på vinst och omsättning och intäkt. Ja. Alltså. En sak som du måste känna till när man pratar om företag och att tjäna mycket pengar till ett företag, det är att 600 000 in i ett företag betyder ju inte 600 000 ner i en ficka. Nej. Det är väldigt olika det där också. Så att jag kan säga till exempel hela förra året så hade jag en omsättning på 1,7 miljoner i min enskilda firma. Men med det sagt så menas det ju att den omsättningen som jag hade är ju inte pengarna jag faktiskt fick ut. Utan det är ju totalt in och ut som det är. Och det är lite svårt i början när man pratar siffrorna. Men ni som kollar på den här kanalen är nog ganska välinvesterade. Göteborg! Badumts! Ja, nej men absolut. Det finns mycket pengar att hämta. Och på den internationella marknaden tror jag det finns ännu mer pengar i det långa loppet än vad det finns på den svenska marknaden också. Men en sak som vi pratar om också, det är ju just det här med att investera sina pengar. Ja. Som ni kan se i bakgrunden här
studion. Någonting som jag verkligen har investerat pengar i för att kunna generera mer pengar i det långa loppet. Precis. Och hur mycket tjänar du på YouTube då? Jajamän. Vadå jajamän? Hur? Jag tjänar drygt 15-20 000 på YouTube-annonser. Sen har jag också andra intäkter som gör att man kan tjäna, jag skulle nog säga uppemot, utan problem, 100 000 i månaden. Du ser, du behöver inte ha 530 000 prenumeranter. Det räcker med att ha, vad var det, 34? Ja, precis, nästan. Inte ens det! Nej, men det är ju också en sån grej som många inte tänker på. Du behöver inte komma upp till den här extrema nivån för att kunna tjäna pengar och göra ett leverne på YouTube. Man får vara villig att investera tiden. Och är du villig att investera tiden så kanske du får avkastningen från det också. Ja. Du har mer än 500 000 prenumeranter på din huvudkanal på YouTube. Ja. Så det är väl den stora moneymakern, den som tjänar dig mest pengar i dagsläget. Exakt. Hur lång tid har det tagit dig att komma hit idag? Jag startade min YouTube-kanal, tror att det var 2018. Jag hade ett träningsklädmärke som jag faktiskt byggde den här studion för att kunna ta bilder på produkterna så jag kunde ladda upp på hemsidan. Det var egentligen där allting började och sen så fick jag lite intresse av att filma mer. Så ända sedan 2018 har jag mer eller mindre publicerat videos varje månad. Senaste 2,5 åren, nu blir det väl ungefär, så har jag gjort det här på heltid. Det har varit sen 2019 tror jag tjänstledigt. Bara köttade frilansning, YouTube. Försökte göra mig ett namn på något sätt. Så att jag inte skulle gå tillbaka till mitt kneg. Vad tror du att är det viktigaste att ha med sig ifall det är så att man vill lyckas på YouTube precis som du har gjort? Vad är det viktigaste som man bör tänka på ifall du till exempel vill börja med YouTube idag? En av de absolut viktigaste byggstenarna är som med allting att du måste tycka det är kul. Alltså du kan inte göra YouTube bara för att göra YouTube. Du måste tycka det är roligt att ta alla de här stegen, till exempel att man köper en kamera, spela in videos, redigera videos och måla eller vad det nu kan vara. Alltså någonting som du känner är roligt kommer vara det som håller i längden. Sen kommer det alltid gå upp och ner. Liksom det är samma som med alla jobb, tror jag. Att man tycker det är roligare i perioder jämfört med vissa perioder. Och det blir alltså ihärdigheten att jag gör det här nu för att jag tycker det är kul. Och tycker du någonting är kul så lyser det oftast igenom i dina videos. Okej, den här killen han gör miljoner på YouTube genom att leka med leksakspistoler. Ungefär så. Reglerna som vi har. Den här sprayar. Eller den här. Det här. Boom! Nej! 70! 70! Ja, det var good game. Good game. Good game. Bra spelat. Good game. Låt säga att man har kommit igång med sin YouTube. Och man har kommit några videos in, man har byggt upp lite prenumeranter och sånt. En sak som vi pratar om på kanalen, det är ju att investera sina pengar. Att investera sina pengar i ett företag. Hur tycker du att det är bäst ifall man vill återinvestera sina pengar som man har tjänat i sitt företag? Det beror lite på hur man gör det. Och vilket företag man kör. Men om vi bara tänker YouTube specifikt, så är en av de absolut bästa grejerna du kan göra, det är ju att köpa någonting som du kan göra en video på eller en video om. Jag har ju väldigt mycket kameror. Jag filmar ju med en extremt dyr setup som jag tappade i marken. Men anledningen till att jag har råd med det är ju för att jag har gjort videos om de här produkterna väldigt mycket. Så när jag köpte min första dyra kamera till exempel, så valde jag att göra så många videos jag bara kunde om den produkten. Om den faktiska kameran och lära mig allting. Så att jag maximerade investeringen istället för att köpa någonting och sen göra en video och så var jag klar. För till exempel om du köper ett objektiv så kan du göra en first hands-on impression video. Och så sen kan du göra en review och så sen kan du göra en 3 months later. Och så kan du spinna vidare på det och så man går för teknik och allt sånt där. Och det är samma sak med dina aktier. Till exempel du kan köpa aktier, sen kan du göra en uppföljning på hur det gick med aktierna. Och så
viktigt att tänka liksom i de banorna när man köper saker och återinvesterar sina pengar. Kollar man i min studio till exempel, så har det ju varit väldigt mycket att jag köper saker till studion som gör att jag i sin tur kan skapa videos för min kanal. Ja. Och det är ju en återinvestering i sig. Och det är väldigt lätt när man ser videosen att man tänker, ja men nu har han köpt ytterligare en ny skärm liksom. Jädrar vad han spenderar pengar. Men det är ju företagsinvesteringar. Ja. Och det är helt annorlunda mot privat. För att jag tar inte ut de pengarna privat. Nej, men det kan man ju se när man bara kommer in hit i den här studion, så ser man liksom att det har en tanke bakom sig och det har ett syfte, och det är någonting som kommer att fortsätta generera pengar framöver. Exakt. Det är ju inte en tillfällig grej som man kan ju, som till exempel som på YouTube, så kan man ju köpa någonting för att göra en video utav det. Men här finns det ju saker som du återanvänder kontinuerligt, kan skapa mer content utav. Precis. Och man kan ju faktiskt applicera det här på privata livet också. Även om man inte är företagare, så är det ju också ett tankesätt i liksom det här som jag ska köpa nu. Säg nya vinterskor eller en jacka eller liksom en mobiltelefon, en dator. Den kan man ju få en avkastning av. Till exempel min första MacBook jag köpte. Vad gav den mig? Jo, den gav mig ett jobb. Ja men precis, och det är jätteviktigt att se investeringarna. Till exempel om du inte har ett företag och startar upp din YouTube-kanal och vill återinvestera, så är det ju väldigt, väldigt svårt. Men då får man ju snarare tänka på, okej, vad kan du istället? Så att du kan ta din kunskap och investera i ditt företag. För då kan du ju till exempel, ja men jag kan jättemycket om hur man bygger skärbrädor. Ja men vad bra, då gör du videos på hur man bygger skärbrädor. Så har du återinvesterat din kunskap som du en gång i tiden lärde dig. Och då kommer ju det generera någonting down the line förhoppningsvis. Alltså YouTube är ju en sån fascinerande grej, för det finns någonting för alla. Jag tycker att alla som tänker på det borde starta igång en kanal och försöka ha kul med det. Det kommer vara det viktigaste och det mest återkommande hela tiden. Jag har ju till exempel 2 olika kanaler. Jag har min vloggkanal där det är mer bara specifikt vloggar. Där saker handlar om mig och inte så mycket om någon produkt eller om någon tutorials. Och det är ju det. Det finns en publik som kommer dit så länge man är ihärdig och fortsätter ladda upp. Sen tycker man det är roligt med film och foto och sånt, så är det ju ännu bättre. För då kan du få ännu finare videos eller ännu bättre videos och sådana grejer. Så att rent pengamässigt så måste man förstå att YouTube är ju som vilket företag som helst. Det är ett jävla arbete i början. Och fan, har man någon gång försökt starta igång ett företag så vet man att första 2-3 åren, det är jävlar. Det är inte lätt. Nej, det är inte. Hur var det för dig då? Det gick ganska skakigt i början. Det tog lite tid, men ett par månader in så började jag få visningar och jag kom ganska snabbt upp i 1000 prenumeranter. Jag tror att det tog 3 månader tills jag kunde tjäna pengar på min YouTube-kanal. Och jag tror inte att det är många som faktiskt vet det. Men jag gör faktiskt också det här heltid. Ja. Spara cash är mitt heltidsjobb. Du ser. Och många kanske tror att det är bara en liten side hustle. Men det är faktiskt någonting som jag jobbar med varje dag. Väldigt många som funderar på att starta företag eller bara testa just den här kreativa andan som man får ut av att göra YouTube är väldigt underskattat. Och definitivt. Många ger ofta upp kanske efter bara 2, 3, 4, 5 videos. Ja. Många kommer inte ens till att ha lagt ut 5 videos på sin kanal. Men när du börjar komma upp 10, 20, 30 videos så bara tryck ut dem. Då kommer du märka vilken hävstångseffekt det har. Och det där är ett fint, krångligt ord. Det är så extremt underskattat att syssla med YouTube. Ja. Det är verkligen värt det. Så lägg tiden och våga testa, för att du behöver heller inte kriga och lägga ut 15 videos i veckan. Nej. Återigen, det viktigaste, ihärdighet, liksom vara konsekvent. Jag tror jag har laddat upp totalt 500 videos. Consistency. Ja, precis. Inte tatuerat. Det går så här och sen så här. Det går så här, va? Som med börsen. Långsiktigt så är det väldigt likt som börsen. Som börsen, ränta på ränta. Exakt. Det växer exponentiellt. Precis. I början så går det inte så fort. Och sen så jävlar tar det fart. Och då hinner man inte ens blinka innan man har dragit 1 miljon. Exakt. Då är det så här, när du har den exponentiella kurvan, då kommer den ju bara fortsätta. Ja. Så, ja.
Sjukt kul att få lite insights ifrån hur det kan vara att jobba som YouTuber. Nu har du fått höra 2 stycken. En i den lite högre skalan och en i den lite mindre skalan. Men om du gillade typ såna här videos där jag träffar andra och pratar lite finans, investeringar, entreprenörskap, så tryck gärna på tumme upp. Och tack så mycket för att du har tittat på den här videon. Så Droppa en kommentar också. Och så. skriv en kommentar, och ifall det är så att du vill lära dig foto, filma, klippa, allt möjligt, då måste du kolla på den här bjässen. Länk till hans kanal finns här nedanför i beskrivningen, så gå in och prenumerera och kolla på hans videos. Det var den jag väntade på. Vet du. Den satt kom. där hela tiden. Han droppar den aldrig. Sen kom då. Ha det gött. Ha det så gött. Ciao.